Ja, Christian Bajomi heter jag. Kommer från, eller jobbar som IT-samordnare på Urberget, Länsmuseet Västernorrland i Härnösand. Hörs jag? Hyfsat. Så, ja. Ja, och Lina Marklund heter jag från Riksarkivet, Landsarkivet Härnösand. Där jag jobbar med tillgängliggörande frågor och gud, vad jobbar jag med? Egentligen. jag kan kännedom om arkiv, kallar vi det. Alltså nå ut till folk med arkiv. Men sen jobbar vi ju båda två också i Västernorrland. Kanske ska byta bilder en gång. Ja, just det. Har vi ett starkt ABM-nätverk som vi har haft sen någon gång mitten sent 90-tal. Det utkom egentligen från ett arkivnätverk som var ganska aktivt i Västernorrland. Västernorrland sticker ut hakan och kallar sig för arkivlänet ganska ofta. Med starka arkivinstitutioner. Flera av Riksarkivets avdelningar ligger där också. Men ABM-nätverket jobbar vi mycket med. Vi har en koordinator, en ABM-samordnare som är anställd på landstingspengar. Och sen så går vi in från de tre organisationerna som sitter med det. Det är Landsarkivet Härnösand, Länsbiblioteket Västernorrland och Länsmuseet Västernorrland som har 25% tjänst var de som går in. Och där sitter jag, min 25% av min tjänst med det. De frågor vi jobbar med i det nätverket är framförallt gemensam fortbildning, öka samarbetet inom arkiv, bibliotek, museer, tillväxt, IT-frågor och nätverksbyggande. Ja, vi har bytt till logga. Ja, förlåt. Ska jag backa? Det var en sån konstig blå historia där uppe. Ja, den är inte supersnygg, men ja, den är ny i alla fall. Den är ny och fräsch. Ja. Ja, nästa. Det vi ska prata med om egentligen är ju just det här, dela med dig, eller den här portalen som vi har, Kulturarv Västernorrland. Vill du ta början? Ska jag börja? Ja. Precis. Och det var därför jag drog den här bakgrunden. Bakom den här kulturarvsportalen så är det ABM-gruppen som står. Och den startade vi 2005 ungefär, portalen. Och vi har ju som ingen utsedd redaktör, liksom. Vi är ju den här 1,75% som jobbar med ABM och gör alla de olika delarna innan det med olika konferenser och nätverk och annat. Så att vi har inte haft så väldigt mycket tid. Men den startade 2005 och då till början så var tanken att det skulle vara en länksamling då. Det skulle vara en ingång till att hitta digitalt kulturarv från Västernorrland som man skulle kunna gå in på en plats och sen länkas vidare. Sen kan vi säga att vi snodde den från Värmland. Just det. De var före oss. Så att vi snodde deras, eller snodde, vi fick den. Den var ju inte så där supersnygg heller, men den funkade, så vi tog den. Bara rakt av. Ja. Men som sagt, vi har ingen som är redaktör för den, så att vi har egentligen ingen som jobbar liksom på heltid med den eller på halvtid eller någonting, utan det är som ett samarbete. Mm. Och det bygger lite grann på att vi utvecklar, och så kommer vi på en idé och så söker vi pengar och så utvecklar vi en ny funktion och så händer saker. Så det är ju egentligen, i alla fall de senaste 5 åren har det varit någon som har jobbat med den hela tiden. Fast vi inte har någon som har jobbat med den hela tiden. För att vi alltid har något projekt på gång som gör någonting i den. Så funkar det. Och det här med att vi snor, vi har ju inom hela Sverige så finns det ett nätverk. Som de som har sådana här kulturarvsportaler har ett portalnätverk, kallar vi det för. Där vi samarbetar och gladeligen delar med oss av goda idéer och ja. Och teknik. Dåliga erfarenheter, ja, och teknik och sådär. Väldigt öppet och väldigt fritt att dela. Så det är trevligt. Ja. Ska vi gå in och titta på sidan kanske? Kan lyckas hitta. Ja, det är väl lika bra. Ska vi ta? Ska vi gå in där först, tänkte jag. Okej. Okay. Kanske? Ja, ja, vi kör på det. Det kör vi på. Så här ser den ut nu. Den har också gjort om för ett litet tag sedan, så den har fått nytt utseende. Precis. Som sagt, så första delen vi gjorde var de här ämneslänkarna. Det är bara länkar vidare till olika, alla möjliga institutioner och små organisationer och allt möjligt som har någonting på nätet. Sen gick vi vidare med att vi kom in lite material till och folk ville så där, kan inte vi få lägga det här på eran sida för vi har ingen egen. Och då gjorde vi den här läsvärt där det finns lite olika
Ja, det är allt möjligt. Ja. Det är intervjuer och det är små skrifter och fotografier och sånt. Vi har också sevärt besöksplatser och sånt. Och den utgår ganska mycket från kulturarvsprogrammet och vad som är prioriterat där. Tips och råd hur man ska tänka kring digitalisering och digitalt tillgängliggörande. Och om sidan en sida också. Ja. Korthet. Ska vi gå tillbaka till presentationen? Ja, precis. Och hur hittar jag den? Det är en bra fråga. Fisk, tack. Här kanske. Jaha, ja, just det. Du får in i mer. Nu så, tack. Snyggt. Lysande. Snart så. Ja. Och som sagt, det vi skulle prata om är ju just den här dela med dig funktionen då. Och egentligen det hela började när vi var på en ABM-konferens i Linköping. Då var det en snubbe som hette, vad heter han nu då? Ragnar. Som hade en sån här liten intresseförening runt en liten järnvägsstation. Och hade samlat in bilder och allt möjligt som hände på den här järnvägsstationen då. Och då ställde han frågan, vem tar hand om det här åt oss? De har digitaliserat sådär. Också. Ja, säga. Precis. Det var det. Ja. Man har skannat in bilder och alltihop. Ja. Och då började vi fundera. Så då sökte vi pengar från Kulturrådet. Och fick pengar också. Ja, var det 2011? 2011. 2011. Mm. Fick vi pengar och då hade vi det här projektet En plats för allas kulturarv. Men dela med dig funktion då. Och sen har vi hittat då lite tekniska lösningar på att stoppa in material i portalen då. Och tanken har hela tiden varit den att det ska inte vara något jättejobb för oss att sköta den här sidan, utan egentligen ska liksom folk kunna göra det själv. Så. Vad hade vi mer? Ja, den funkar så att man laddar upp saker. Vi ska visa det alldeles strax. Vi ska livea lite och se om det funkar. Men det funkar så att man laddar upp sitt material på två olika sätt och sen lagras då på en server på Länsmuseet. Så det blir ett avtal med Länsmuseet egentligen, inte med ABM-gruppen. Men det är egentligen ABM-gruppen som administrerar systemet. Så. Och sen långtidslagras det hos Riksarkivet. Det är lite trevligt. Det är ingen sån långsiktig digital bevarande så. Det har vi inte sagt. Utan... Det försöker vi vara väldigt tydliga med. Och framförallt när man står som Riksarkivet också så är det ju många som vill att Riksarkivet ska ta hand om all långtidslagring och allting. Så. Utan det vi gör är ju att vi tar ner det på en disk och så ligger det hos oss i arkivet. Så. Ja. Men det finns där. Precis. Lite säkerhetskopia. En säkerhetskopia kan vi säga. Precis. Ja, typ. Så. Och egentligen så ska vi ha materialet i portalen så måste vi ändå konvertera det eftersom det kommer nya format eller det ska synas på webben på nya sätt och sådär. Så måste vi ändå jobba med konvertering antagligen. Ja. Den där mittenpunkten, ska du säga något om den? Just det. Nej, det gör vi inte. Vi tar det sen. Det kommer lite teknik sen, tänkte jag. Om vi hinner, vi får se. Just det, två varianter på inmatning och en för egentligen privatpersoner som kan ladda upp då. Då är det en väldigt enkel lösning, lite flickor stuk på den. Det är inte lika snyggt som flickor för vi har inte lika mycket pengar. Så. Och sen finns det mer avancerad funktion som man kan hantera sin objekt. Så att laddar man upp 1000 bilder så kan man välja att bara publicera hälften eller... Hur man nu vill göra då. Så man kan hantera det lite själv då. Ja, för vi såg framför oss att vi var tvungna att dela upp den användargruppen vi tänkte oss lite grann. Men det är de här som vi också vill nå, som lägger upp sina bilder på, du vet att du är från Härnösand eller du vet att du är från Ånge eller så. Exakt. Vi vill gärna att de kan lägga sina bilder hos oss också. För de där på Facebook-bilderna är ju jätteroliga att de sprider och fungerar ut, men sen försvinner de ju ofta bara. Ja, och helst vill vi att man kommenterar också. På ja, precis. Men sen de och inte andra... dela med Facebook och sen sitter man där och kommenterar och så har vi ingen aning vad som händer där. Men den andra gruppen är ju de här små föreningarna, organisationerna, hembygdsföreningar eventuellt. Och de
behöver kunna ha lite mer koll och kunna lägga in mer metadata också. Så att det behöver vi göra två olika. Ska vi testa? Yes. Shoot. Se om det fungerar. För att kunna lägga upp saker då, så måste man måste skapa sig en användare och godkänna våra användarvillkor. Exakt. De är inte så avancerade och vi har kopierat ganska mycket eller med frågat och fått kolla på Riksantikvarieämbetets användarvillkor för platser. Så att det är lite snarlikt dem. Så man måste ha en e-postadress. Ja, man går in och registrerar sig. Just här så tillåter vi inte att man gör någonting anonymt egentligen, utan man måste registrera sig. Men sen om man finns eller inte, det är en annan femma. Så. Ja, precis. Så att det är egentligen bara en e-postadress, det är ingen verifiering att den finns eller något sånt där, utan bara att man har som registrerat sig. Så. Ja, precis. Man går in på ladda upp. Ladda upp. Som sagt, den här sidan är vad beta som det står. Ja, titta vad snyggt det blev. Ja. Ja, det är lysande. Som sagt, en beta-version, det står där i grönt. Eller med en grön moj där. Jag kör, du pratar. Jag pratar och du kör. Då ska vi se. Då väljer man ju bilden eller objektet. Den här Collective Access-databasen, den tar stöd av Image Magic, FFM, PEG och PDF, WAND och alla möjliga funktioner som finns i Linux. Så att man kan egentligen ladda upp alla filtyper man kan tänka sig i den här. Den klarar av allt. Men det kan vara lite trassligt med Word-dokument, såg vi nu. Var det någon som hade laddat upp? Och det var lite så här. Men PDF-er och filmer, råfiler går också, TIFFar, JPEG, allt sånt. Så att det är lite valfritt. Så fyller man i de här fältena då. Nu kom det inga hjälptexter där, det var ju tokigt. Nej, det var väldigt konstigt, jag vet inte vad som har hänt. Nej, som sagt, det är en beta. Fortfarande. Vi har ju hållit på med den här, tror jag, typ ett år. Eller något sånt där. Nej, 2011 sa du. Hoppsan. Vi har fått 150 objekt uppladdade. Vi har ju inte marknadsfört den överhuvudtaget. Det är fortfarande liksom så där. Vi sitter och försöker göra något bra av den. Så 150 objekt har vi fått in i just den här dela med dig-funktionen. Men i föreningsdelen så har vi fått in ett par tusen i alla fall. Som sitter och laddar upp då. Man kan välja lite olika. Det finns geonames. Vi får se om den funkar. Ja, titta. Trevligt. Exakt placering är ju en sån där att man kan placera på en koordinat någonstans. Man får peka ut var den sitter någonstans. Och så får man välja licenslängd ner. Det här kan man ju lägga in då på sin användare vilken licens man vill ha, så kommer den alltid upp som först. Sådär. Precis. Nu har jag ju gjort lätt för mig. Jag tog en 1700-talskarta. Precis. Ska vi se om det här fungerar. Ja, det verkar ju. Det är som vanligt man ska testa. Jag testade där alldeles nyss. Ja, men det händer något. Titta. Ja, snyggt. Då får man upp den där. Vart är en sån där zoomfunktion på den där? Ja, ta med fan. Schysst. Ibland funkar det. Jag lyckas med någon. Ja, det är perfekt. Alltså det är hyfsat enkelt. Alltså man får upp bilden, man fyller i taggar liksom. Det som Christian sa saknades har vi precis fixat, så att i alla de här fälten så står en liten beskrivande text. Exakt vad du ska vara där. Så att man inte behöver kolla upp det någonstans. Men den vet jag inte varför den inte syntes nu. Nej. Vi får kolla på det. Något fel. Som ja, så mycket man kan såklart. Och gärna en beskrivande text fylla i. Och så datum, tid, plats. Det är ungefär det. Ja, precis. Vi har även längst ner av en permalink så att man kan få länk direkt till objektet. Om man vill koppla till andra. Vi har inte en sån funktion i dagsläget, men den har vi tänkt att bygga i alla fall. Så att man kan länka till andra objekt, typ Wikipedia och lite så. Hit och dit. Så. Och som sagt, kulturnavet måste vi fixa också. Så man får upp det här. Och här kan man ju då kommentera och tagga andras bilder.
Ja, precis. Där. Men man måste ha en användare för att få göra det. Så då måste man vara inloggad, står det annars. Och sen har vi den här anmäl som olämplig ifall man tycker att nej, men vad fan, jag är på den där bilden. Den får de inte lägga ut, då kan man trycka där. Så avpubliceras bilden och så går det ett mejl till oss. Och så får vi kolla upp vad som är, om det är något fel som är trasigt. Ja, det var själva den enkla uppladdningen om man säger. Och de bilderna ser man ju här sen också. Ja. Någonting vi har tänkt oss också är just det här att man skulle kunna placera på kartan och sådär när den som har laddat upp inte visste var det var någonstans och såna här grejer. Eller att man vill ha rättningar, att man har placerat bilden på kartan men på fel ställe, och då vill man kunna kommentera det på något sätt med ny placering. Så det är sånt där som vi gör eftersom då. Men vi har inte supermycket pengar, så att vi gör det eftersom. Mm. Ska vi visa den andra funktionen? Vi kan visa samlingar där. Samlingar visar vi. Precis. Tanken var lite den att under samlingar så är det de här föreningarna eller ja, samlarna, de som har samlingar, som kan ladda upp sitt data, och de får en egen samling och kan beskriva sin samling lite och få som en liten egen sida då. Mm. Och vi kan ju titta på pergamenten bara för roligt. Vi har inga hembygdsföreningar än så länge i systemet av någon anledning. Nej. Men däremot kommuner har vi. Ånge kommun har fått en samling på foton. Och Kramfors kommun har vi på väg in också med fotosamlingar. Så att det kommer. Här är ju Landsarkivet som du kan berätta om. Kanske. Ja, det är en samling som vi har till skillnad från alla arkiv. Pergament och pappersbrev som vi har samlat från ungefär 1200-tal till 1700-tal. Och de gjorde vi en digitaliseringsprojekt av för några år sedan. Så de finns ju tillgängliga via Riksarkivets webb också såklart. Men det var lite roligt att lägga dem här också. Så. Och de är, när man nu jobbar med såna här gamla handlingar, så är det ganska roligt att göra det högupplöst. Så att de går att zooma ganska bra in i dem. Ja, det är en sån IEP-are. Sån här internet image protokoll som man kan köra. Den är ju fri också att köra. Så är det JPEG 2000. Men det vi inte gjorde när vi gjorde de här, det var att vi inte har gjort någon transkribering av dem. Utan det finns metadata ungefär vad de handlar om och var de är ifrån och datering och allt det där som finns i våra arkivregister såklart. Och det är ju andra också som vill ha det. Så det är ju något som vi kommer titta på sen. Transkriberingsfunktioner. Ja, ni har börjat titta på det. Ja, precis. Och då hörde jag att Vicky hade någon sån där transkriberingsprojekt av något slag. Som man kanske kan... Ja, precis. Precis. Mm. Så att det skulle vara bra om man liksom kunde markera i texten och skriva i, och så gör det sökbart lite bättre och sådär. Vilket var skit. Tänkte jag. Vi måste nog gå vidare. Vad är klockan? Det. Sju minuter. Sju minuter. Vi måste skit också. Ja, då snabbar vi på. Ja, teknik. Den portalen går i Umbraco, ett sånt där open source CMS-system. Collective Access är en sån open source databaslösning för kulturarv. Så. Elasticsearch använder vi för att indexera datat så att man kan göra snabba, facetterade sökningar och såna här grejer. Open source, såklart. Vi använder också vi har gjort en OIPMH-port, en sån där som man kan leverera data till andra söktjänster så, till KSAM-sök och Europeana just nu. Ja, det är öppet för allt. Och i Collective Access har vi satt upp en databas som bygger på Spectrum, Spectrumfälten då, den engelska standarden. Och vi jobbar även med andra metadata-standarder, Lido, Sidox CRM faktiskt, och vi börjar lite på, och EDM där då. Ja, nästa. Just det. Ja, vill du? Det är som jag sa inledningsvis, så det tar ju aldrig slut. Man gör någonting och så kommer på att men det här skulle vi gjort. Så när vi hade gjort den här funktionen så kom vi på att men sökfunktion är ju, hade ju varit ganska bra att ha en bra också. En bättre.
en bättre, för att vi har en sökfunktion och den är väldigt enkel och man får väl hyfsade träffar. Nej, inte så bra träffar faktiskt. Den funkar inte särskilt bra. Så just nu har vi en ansökan till Kulturrådet för det. Det vet vi inte om vi får, men även om vi inte får det så kommer vi göra någonting. Ja. Det kommer bli en bättre sökfunktion hur som helst. En app håller vi på att ta fram så att man direkt från mobilen eller plattan ska kunna ta ett kort på sitt kulturarv och direkt lägga in och komma liksom i samma formulär. Princip, kanske sådär. Länka till sådär. Ja, precis. Ja, mer. Vi ska också börja marknadsföra. Det har vi i princip inte gjort. Det enda stället vi har marknadsför är så här mer. Internt. Inte de användarna särskilt mycket. Så det är planen att nu under våren. Vi kommer åka till Sundsvall i maj och börja där. Och så ska vi åka runt i länet och visa upp den. Där. Med en scanner också. Och lite, ja, precis. Så att folk kan komma dit med sitt fotoalbum om de vill. Och liksom scanna in och lägga upp på en gång. Och så. Mm. Ja. Typ. Vi går vidare. Och transkriberingen, det var vi inne på. Precis, det var vi inne på. Vi har även faktiskt en, kan säga, ABF i Kramfors och varit jätteintresserade, vill ha studiecirklar för att de har det Ådalen 31, har de jättemycket material och jätteintresserade personer som vill komma och skriva historier. De har bilder med folk på och då beskriver man ju bilden, men man vill även kunna koppla en historia till. Det var min farfar som stod där och han före det så kom han där. Och så, ja. Så att vi jobbar lite på det och försöker få till mer eller storytelling på något sätt runt det hela. Ja, vi har även... Vi skulle göra från byrålådan har vi kommit nu kanske till webben, men vi har ju sagt att vi ska komma till Europeana också. Ja, exakt. Europeana kanske alla känner till då. Sökportal för kulturarv i Europa. Just nu är det ju 35 miljoner sådär, tror jag, poster de har. Så nu börjar man jobba lite mer på kanske kvalitetssäkra på något sätt. Eller få bättre kvalitet på datat så man kan koppla ihop grejer. Veta att det är samma sak och sådär. Och vi har just nu... Ska jag tycka? Ja, vi hade bara 7 minuter. Nu är det snabbt. Skönta igen. Nej, fan. Ja, nej, men det har varit bra. Skitbra. Super. Jag tror du skulle trycka på länken. Nej, vi hoppar länken. Just nu är vi med i 2 Europeana projekt. Europeana Inside, som går ut på egentligen att man ska förbättra kopplingen mellan kommersiella databaslösningar och Europeana. Så det ska vara lättare för dem som har Museum Plus och sånt där, Adlib och sånt där, och kunna skicka sitt data till Europeana eller göra det sökbart i Europeana. Så det jobbar vi med. Och vi har ju Collective Access, så det är ju ganska enkelt för oss. Ja. Sen finns ett projekt som heter LowCloud, som är en fortsättning på Europeana Local, som egentligen var ett sätt att försöka samla in data från hembygdsföreningar och små samlare och sådär, för att kunna göra det tillgängligt i Europeana. Och LowCloud är nu ett sätt för att sätta upp en egen portal, ungefär som vi har med vår Västernorrlandsportal, liksom med en databas i som man kan ladda upp och länka ihop med andra och hålla på och publicera. Och sen får det sökbart i Europeana och andra ställen. Så de är vi med i, så vi jobbar framåt. Mm. En applåd, tycker jag. Glömde vi något?